skön. Det är vad ni är. Det är strålande solsken. Och jag kommer iväg lite för sent. Men inte för sent till bussen. Men inte jättemycket i alla fall. Men jag kan inte bara chilla heller. Jag är på väg ner till mamma. Lund. Mamma hämtar mig på Lund. Jag ska messa henne om att hon ska ta med sig en ny sån här tjock tröja. För det är kallt. Jag kan inte ha jackan. Men då sätter jag ihjäl. Jag också har igen. Och han har en annan tjock tröja som är tvättad. Men kommer att luktröka ändå. Men jag har... ta det idag. Denna kommer bli fuktig nu på tåget. Jag kommer ta en buss tidigare. Om jag hinner med den som går nu. Annars är det på marginal som vanligt. Jag hatar det. Jag vill vara lite ute i god tid. Jag väntar hela 20 minuter på tåget. Än att... ja, exakt. Och jag har med att komma med sig slipper att köpa på pressbyrån, så det är jätteskönt. Så är jag illa nice. Snart är jag vid bussen, så vi ses senare. 9:18 och bussen går, vad var det, 9:35. Så det är en stund kvar. Men det gör mig ingenting. Jag har missat mamma över att jag har minilunch med mig. Att jag vill ha det. Att hon också har det med sig. För att om hon inte äter så blir hon ingen rolig människa. Och jag vill inte stå ut med det. Jag vill inte. Jag tar mig ner till Lund. Då ska vi ha en bra dag. Inte för att det ska liksom inte bli uppstå liksom tjafs. Bara för att hon har lågt blodsocker liksom. Och jag tar med mig för min egen skull. För att jag inte ska må dåligt med lågt blodsocker. Men ja, här är en buss. Av något slag som ska hämta upp människor. Jag vet inte. Det är nog någon utflykt. Hur får man tag? Eller är det bara pensionärer? Det ser ut som det. Då vill inte jag vara med. Men det är bara gamlingar som är med. Det är en som går där i det. En lång bra bit. Den har bra gång. Jag hade kunnat gått in på Coop och handlat nästan i lugn och ro. Men som sagt, när jag har en tid att passa så där jag helt knäpp. Och jag var helt överlycklig att inte ha stod någon buss. För att om här står en buss och jag vet om att jag ska ner till stan. Oavsett om det är för tidig buss eller inte. Jag blir dödstressad. Jag vet inte om den ska köra halv, den där bussen. Nej, han ska inte med. Han kommer hitåt. Men här står jag alldeles själv i busskuren. 9:30 på morgonen. Nice. Men vi ska till Center Syd, har jag sagt det. Jag är på väg ner till Center Syd. Och jäklar vad det kan vara en av dem som har en sån tv-serie med hundar. En engelsk man. Jäklar vad lik. Ja. En dubbelgångare i Sverige. Yes. Nej, nu är det bara att jag väntar in tiden. Och hoppas på att jag inte är alltför blir för nördig. Jag känner mig redan lite. Jag hade nog behövt gå på toaletten nu hemma. Och sen sprungit ner till bussen. Bokstavligen. Jag vill gå på toaletten in i det sista. Jo, kommentaren jag fick. Jag fick ju 2 kommentarer. Jag har ju lagt ut och så att liksom ungefär håll käften. Lite så. Men så var det någon annan som skrev att jag var vacker. Jag har aldrig hört det av någon annan. Alltså, jag fick tårar i ögonen av glädje. Tack. Jag blev så sårad över de andra 2. Så jag blev ledsen av det. Känslomässigt. Jag grät ju dock inte. Men när jag liksom läser det att jag... någon skrev att jag är vacker. Jag har aldrig hört. Aldrig någon säga det till mig. Det är inte ens min ex-pojkvän när vi var tillsammans. Han sa aldrig att jag var vacker. Tack. Alltså. Jag kunde sova gott den natten, ska jag säga dig. Alltså seriöst. Jag hade nog behövt den kommentaren som nu på morgonen istället. Men liksom så. Jag kan inte se det.
tyvärr. Jag hatar ju speglar. I och med att jag hatar speglar så tänker jag faktiskt att jag ska köpa mig en helspegel. Bara för att bli van vid att se mig som den jag är. Jag har ju aldrig förklarat mig smal. Aldrig. Och kommer aldrig att göra det heller. Men jag vill inte se sanningen i vit ögat jämte till en spegel. Det gör så jävla ont. Jag vet om att jag är kraftig, tjock, whatever stuff. Men se det i verkligheten. Det är ibland när man ser, när man redigerar och ser sin helkropp, så liksom, är det verkligen så jag ser ut. Usch, fy ibland. Jag har pratat snart 5 minuter, så snart kommer väl bussen. Så att jag får väl snart koppla mina hörlurar och lyssna på någonting. Jag hoppas att du missar bussen på grund av det. Vi ses på tåget. Då var vi framme och klockan har slagit, 12:55. Vi pratar så mycket så jag filmar ingenting på vägen hit. Här har vi makaronken och här har vi centerid. Och ett stycke mamma där också så vi kom hit. Då ska vi kolla på, jag ska kolla på en ny gigsäck. Och powerbank. Och sen ska jag måste inom H&M. Jag måste vara inom H&M. Vi har ju inte det i stan. Alltså man får ju, det är ju knäpp på det. Står jag mitt emot ish. Centersyd. Klockan är alldeles strax 2:15. Jag tänkte att vi skulle försöka äta vid 3:30. I alla fall 3. BH. Ja, jag behöver för mig bara små. Jalla. Konstigt. Nej. De andra är bra storlekar. Det är därför de går åt fortast. Yeah. Det är därför man behöver bli mindre storlek. Jag har hittat en sak till min mamma. Så hon inte får sova igen nu när det börjar bli kallare. Sen var hon tog vägen någonstans. Vad tog vägen? Jag blev av med min mamma. Varför sa jag just? Vad tog hon vägen? Hon kanske skulle behövt den. Det är inte någon typ av overallgris vi har till sängen. Hon är så. Där! Jag går och letar efter dig. Jag har hittat. Den är fodrad också. Jag kan ju säga så att du lär nog inte frysa. Men den är inte så tjock. Nej, men den håller nog värmen. Ja. Yeah.
Nu ska vi ha en ny keps. Jag vet inte varför. Vi bara förnyar mig. Det kostar pengar. Jag skulle behöva med ett nytt paraply efter vad som hade hänt med det gamla. Paraplyjakt. Eller? Gardiner, snygga. Jag tyckte om dem. Paraplyjakt. Nu kommer vi till Halloween igen. Halloween har inte ens påbörjat överhuvudtaget och mamma ser det här i skumtomtar i chokladdopp. Alltså, ska vi börja med Halloween först? Jag ska inte ha, men en sväng om rosta. Skulle ju inte köpa någonting på dollarstore, en paraply, men det är, vi hittar inget paraply. Kommer ut med massa annat än paraply. Det är nice. Ska vi se. Mamma. Oh my god. Sånt vi har till mina stekpannor. Den versionen. Det är så jag tänker då. Det är exakt så jag tänker då. I skåpet faktiskt, för nu kan jag inte dra ut det som finns i dörren är i vägen, så yes, jag har hittat någonting här. Jaha, vad har du inte? Nej, jag har inte så många, jag har ju... Du bara tittar och inte köper då? Nej, ja. Ja. Jag har gärna bort rätt många av dem som jag köpt lite igen. Ja, jag tycker heller inte om dem. Men är dessa bättre här? Håller de då? Ja. Ja. Den dagen jag måste slänga det påslakanet som du och pappa hade. Alltså jag kommer gråta blöd. Jag har ju dem kvar ju. Så, då var jag hemma. Jag var hemma en stund. Jag var hemma prick 6 minuter faktiskt. Klockan är 18.33 nu. Så jag har hunnit vara på toa en stund. Här är... Nu ska jag släcka. Banan. En klick yoghurt överanpå och chokladkornflakesen. Det är lördag. Jag är som sagt hemkommen. Jag tänkte... snabbt visa vad jag har handlat in, för det är inte så överdrivet mycket egentligen så. Jag brukar ju säga, gud det känns så mycket jag har köpt och dittan och dattan. Nu är det kanske tvärtom. Det är kanske hur mycket som helst. Jag har blandat saft. Jag har slarvat F med att dricka. Jag märker inte av det än, men jag kommer väl att få bakslag så småningom. Kanske imorgon, måndag, någonstans där. Så jag försöker plocka undan lite här till min ryggsäck. Stativet är den på där. Så jag hämtar min ryggsäck, ställer mobilen på stativet och så visar jag grejerna helt enkelt. Så... då startar vi och bara öst upp seriöst. Vi börjar med antagligen då dollarstory. Kortbordband, självhäftande. Både grov och mjuk. 10 kronor. Jag ville ha vit istället för svart faktiskt. Den har mamma hjälpt mig med. Den ska jag betala. Jag vet inte hur mycket den kostar var. Ingen aning om jag har köpt den. Kunde inte låta bli. Ett helt kit. Jag älskar ju sån där. 50 kronor.
också, dollarstore. Och det ska få ligga i sin förpackning fram tills jag ska öppna upp det helt enkelt. Så det ska ner i den kartongen med de andra blocken helt enkelt. Ska vi se, när kommer inte därifrån. Hej, har vi. Också från dollarstore. Jag 20 kronor. Mitt skal till den med kortfacket som jag har limmat på, den är väldigt använd om jag säger så. Den går sönder väldigt lätt, så jag tänkte jag köpa mig ett till. Jag köper ju bara billiga nya. Och sen köpte jag två sådana här, exakt likadana. Jag var väldigt noga med att titta så att det var till iPhone, för det står inte här vad det är för till telefon. Vad jag kan se i alla fall. De hade ingen annan färg. Här är den andra färg, den andra staden. Det är också, ja. Jag har kvittot om det skulle facka ur. Och sen var på, det var ju på dollarstorg. Och sen var på New York, eller New Yorker, forskande heter. Så där hittade jag de här ringarna. I storlek L som ni ser. De har kostat 69 kronor. Och nu fick jag dem för 39. Jag hade inte köpt dem på originalpris. No. Vad var det mer jag hittade? Jag hittade ett till skal. Här var det. Också i guld. Men nu köpte jag inte det på samma ställe. Gud vad fräng. Nej, detta var lite så graffigt också. Alltså lite så. Vi kände faktiskt på det, jag och mamma. Det gjorde vi. 15 kronor och har kostat 49. Det var bra. Och sen var vi, jag ville in om på ICA Maxi och kolla filmer, men det fanns inga, jag hittade inga. Det var jättekonstigt. Hittade faktiskt inga. Men så gick jag in där jag tycker väldigt mycket om naturligt. Det är det här med telefoner och sladdar och skal och allt vad det nu heter. Så jag hittar de här powerbanks. Jag tog med, eller vad är det, detta kvittot? Nej, det är inte det kvittot. Nej, vad dollars då? Jag tror mamma tog det kvittot faktiskt. Men i alla fall så vill jag minnas. Vad var det som jag köpte där innan? Ja, det var nog. Jag ska gå in och kolla på banken. 299 för en. Och jag hade hittat med samma där. Ser ni den storleken där? På Kjell & Company. Och på Clas Ohlson. Två olika. Men samma och exakt samma pris. Men de kostar 799 för en. Sen vet jag inte om de är bättre. För att de kostar så mycket mer. Nu ska vi se om vi kommer in i lådan. Men varför var inbrottssäker? Nej, man bara drar. Jävlar vad snygg. För en powerbank var snygg. För den lov att vara det. För en powerbank. Oj, jag gör den. Vara snygg. Släpp. Ja. Detta var inte så sanningsfine. Eller vad heter det? Ja, ni vet vad jag menar. Amen. En ny tung också. Hej. Jag ska säga hej. Alltså, wow, den så lyser den där antagligen. Sen är det intag där och så. Dessa ska jag faktiskt ladda med. Det ska jag faktiskt göra. De är sjukt små. Men, hörde ni? Wow. Den är så fin. Alltså. Oj. Två stycken.
Ska vi se vad jag ska ladda den någonstans. För det var väldigt mycket intag överallt. Men jag har köpt de här. Jo, det var elektriskt. Jag har köpt 2 stycken likadana. Sen har jag den andra gröna också sen tidigare. Som är så jätterejäl. Och det är ju för att elen är så jävla styr just nu. Så jag tänkte, det är en liten ladd på dem. Det är där alltid på powerbanks. Och tänkte utnyttja det till maximalt. Så jag mer eller mindre dödar dem. Jag vet inte varför. Det känns bara bra. Och sen laddar upp dem helt enkelt. Alla 3 från scratch. Och kanske för ladda mobilen med, med någonting annat. Antingen direkt i väggen eller så här. Men sen har jag ju några... Förhoppningsvis 2 veckor här i och med att jag har en till och den gröna då alltså. Det är ju... Min tanke med det här. Och sen hoppas jag också att den stänger av. När min mobil är uppladdad. För det gör den gröna. När min telefon är 100 så stänger den av på 100. Men sen startar den ju inte på automatiskt jämte till om batteriet börjar sjunka. Absolut inte. Men här står jag faktiskt inte. Hur många gånger man kan ladda saker och ting. Den var redan öppnad. Men dessa är, jag ska ha dessa hemma. Det är tänkt att dessa ska vara hemma här. Det är ingenting jag ska gå och asa på. Det blir bara tungt. Ska vi se här. Och mamma tyckte inte det var något allt, alltså inget konstigt alls med min idé med hur jag tänkte med det. Det var jätteskönt verkligen. Och där var den sladden också. Då vill jag göra samma sak här. Trycka ut den igen. Här är faktiskt en liten instruktionsbok, men det är väl samma sak som står i ryggen på den. Här är svenska. Alltså, wow. Först är det ju engelska naturligtvis. Men, wow, jag blev överrumplad. Täck aldrig enheten med papper eller andra föremål. Nej. Tryck aldrig in föremål i öppningen eftersom det kan kanske skada enheten. Och där har ni nu min dyxelese. Nu stakar mig fram. Överpå. Krossidol hit och krossidol dit. Ja men nummer 2, vad var det för någonting? Ja det vet jag inte vad det är för något. Den i mitten, nummer 5. Ingångsport. Ja. Det ser jag, det ser ni den. Den i mitten. Det var i ingångsport. Ja. Jag ser det. Ladda. Kom igång. Ladda genom att ansluta. Ja, här ska jag göra det också. Den här sladden som heter något speciellt som jag inte kan uttala. Och den. Eller någonting annat som jag också kan ladda med. Som jag heller inte kan läsa mig till vad det står.
Abdapton. Okej. Okay. Det är väl den stora. Den som jag kallar för powerbank. Ja. Eller datorn. Så jag får inte ladda telefonen med den, de här alltså. Ladda powerbank och den normalt efter 2-3 minuter. I don't know. Men detta ska ju vara till min telefon. För jag inte laddar den till min telefon. Ström in. Någonting kommer att under laddning. Anslut ström någonting och den mobila enheten. Nu läser lite sådär emellan raderna, som man kallar det för. Det är därför jag bara ja, men det, detta är ju väldigt intressant. Då kanske den laddar för fort jämt till min mobil kanske. I don't know. Men det är det jag har. Jag äger ingen dator. Jag äger ingen dator. Så det är lite svårt för mig att ladda en dator då. Men här står ju inte. Alltså så. Heller konkret. Ladda inte telefon. iPhone. Samsung. Nokia. Oh, det var länge sedan jag hade en Nokia. Alltså seriöst, har ni haft en Nokia i era äldre dag, hörde jag för sig, men yngre dag. Alltså shit, vad fint. Alltså jag hade en sån, var det Ericsson bara? Den var röd, knappar, och så kunde man sätta in ett sånt minneskort. Och så hade jag musik på den, kom jag, så kunde jag flytta musiken. Och så kunde jag pausa den. Men jag kommer inte ihåg om jag kunde höja och sänka volymen. Det kommer jag faktiskt inte ihåg. Alltså jag älskade den telefonen. För att, alltså nej, men alltså jag älskade den telefonen över allt annat. Och det var väldigt märkligt för att vara jag och röd färg. Jag avskyr röd färg. Röd och rosa är inte mina bästisar. Det kan jag ju inte påstå. Den här plasten vill jag också ta av härifrån. Den vill inte riktigt där. Så. Perfekt. Ja. Oh, elektriskt. Tack. Det var ju ständ. Seriously. Det var där jag tryckte. Oh, men här borde ju vara lite ladd. Nu kan jag inte trycka. Hur länge skulle jag hålla den inne? Stod det? On off, ja. Yeah. Händer inte jättemycket här, lyser inte. Det skulle vara fräckt att se vilken färg. Men vad konstigt, brukar det inte vara ström på de här? Dessa sladdar är till de här powerbanks. Jag vill ha. Alltså jag har nog fler alltså andra sladdar. Åh nej, så fruktansvärt ful färg.
Och sen säger jag liksom här, jag tycker inte om röd. Det fanns ingen annan färg till den här. Jag sa det till mamma. Hitta en annan färg, den är röd. Då sa hon, jag har hittat en annan färg, den är inte röd. Och så tittar jag på den. Intaget till telefonen. Så sa jag, det är till Samsung, det går inte till min telefon. Det hade inte varit dultemata. Men jag måste fråga, varför får man så här korta laddage? Det är denna som jag ska stoppa in till ström i väggen, whatever stuff, till min powerbank för att kunna ladda upp den. Varför är den så jävla kort? Alltså det är ju seriöst. Nej. Nu gör jag lite dum här. Nej, det var inte där jag ska trycka. Jag var på sidan. Nej, den vill inte. Jag tror att den är... Jo, nu! Oh, jävlar! Helvete! God morgon! Det var jättemycket ladd. Titta! Hur många pluppar är där? Det är 4 och där är 3. Oj! Jag är i himmelriket. Oh my god vad jag ska ladda. Jädrans vad jag ska ladda. Åh, helskotta. Ja men försiken vad kul. Alltså hur kul kan det vara med en laddare. Men liksom så skönt. Så jäkla skönt. Jag ska connecta. Jag ska ha dem i sovrummet. Nu var jag egentligen tänkt att jag skulle ha dem ikopplade här. Men jag tror jag struntar i det. Så jag har fått Marabou-choklad till mamma. Hon hjälpte mig att köpa när hon hittar billigt. Och sen har jag fått böcker av henne. Alltså vi... Hon får böcker av mig, jag får böcker av henne. Så det går runt liksom. Och vi läser samma typ av böcker. Och det är jätteskönt. Hon tycker också om när det är krim. Och hon tycker egentligen om mer sådana verklighetsbaserade böcker. Men jag kan inte läsa det. I och med att jag som sagt, jag läser ju mellan raderna. Så det är det. Är det lättare bättre för mig att läsa. En bok som inte, alltså liksom så. Jag vet inte hur jag ska förklara dem, men. De tar lite tid på sig att vakna till liv här. Den är ett jutut att köra nu med de mina. Så det var ju. Nu så, det var samma ladd på den också. Perfekt. Alltså snygga. Alltså snygga de här. Alltså lägga av, så snygga. Som sagt, att powerbanks får lov att vara så snygga. Här är jäklar, nej. Usch, jävlar. Nu har jag kartonger här. Jag kommer använda det till julklappsspelet. Om jag hittar någonting som jag kan lägga det i. Jag vet inte riktigt vad jag ska köpa för någonting till julklappsspelet. Jag hoppas att det blir jag. Jag är lite taggad inför det faktiskt. Här har jag också. Alltså detta är sjukt bra. Så länge de funkar i powerbanksen så... jag stängde bara den lådan, den är tom där ja. Ska vi se här. Stänger vi igen. Jag kastade plast idag. Innan jag gick ner till bussen. Nu fick jag mer plats. Plast. Utöver. Detta här. Det är ju samma. Och det är samma. Men det går ändå i samma kategori. Det är inte mitt fel. Så, då ses vi imorgon med en ny uppdatering. Och jag är så övertaggad att
börja göra det här. Och jag tänker lite så här att jag vet inte om jag har pratat om det här inne på YouTube eller vad. Men jag känner lite så att jag skulle faktiskt vilja kolla upp. Som jag mumlat för mig själv tror jag. Den här staplen, man kan ju se lite när elen är billig. Och så här, i och med att min är rörlig nu också. Och när den är billig så tänkte jag starta och ladda dem jämt till den situationen. Sen att elen blir dyrare jämt till uppladdningen, då får jag ta det. Men då har jag fast sparat in lite på situationen i alla fall. För de tar ju en stund att ladda upp. Och sen om det är så att det dröjer med att elen är billig jämt till situationen, ja då får jag ta det så, alltså seriöst. Då får jag ladda ändå ju. Antingen laddar jag telefonen genom strömmen direkt eller så laddar jag ju upp det. Men jag tror att jag kommer vinna starkt på det här. Jag tror faktiskt det. Och i och med att det var så mycket ladd på dessa powerbanks redan nu också, så kändes det jäkligt bra. Nu ska jag börja hitta sådana som jag kan koppla dem till. Nu börjar de ta slut. Allvarligt. Och nu när jag skulle kunna faktiskt ladda dem jämte till sovrummet, för där är det så många timmar det är ju mer än 9 timmar jämte till uppladd, alltså den som jag har i sovrummet redan nu, den gröna, det är 9 timmar på den uppladdning. Och nu börjar jag inte ladda den någon mer jämte till de här två, så kan jag liksom, ja. Ja men detta känns så jäkla skönt. Alltså seriöst, så jäkla skönt. Sen fick jag 2 stycken för under det priset för en. Så jäkla skönt. Wow. Vi ses imorgon. Ha en bra kväll, natt, whatever. Så klockan är redan 7. Nu ska jag äta min tallrik med banan, yoghurt och den här cornflakesen.